Rockpaston Pontus här, hej och välkommen till Rockpastons gitarrhörna. Som ni ser har det skett lite förändringar i Facebookgruppen för svenska Harley Benton musiker och spelmän och gitarrister. Och jag vill uppmuntra er alla som kollar där ute att verkligen lyssna igenom och prova de här gitarrerna, för att det är nog 5 år sedan jag besökte Tomman i Tyskland och jag var ute på turné med en 1978 Les Paul Custom som var min favoritgitarr genom alla tider, och jag tänkte att jag ska kolla lite de här Harley Benton, att vad det är för skit helt enkelt. Och jag tog ner en telecaster från väggen och började lira på den, och det fungerar otroligt bra, så jag blev lite chockad, och den kostar lite under 2000 kronor. Sen så pluggade jag in den i en förstärkare, fick plugga in den i en precis likadan kombo som jag själv använde på den tiden. Och ja, den gitarren åkte med mig hem, och sen dess har det blivit många fler. Och jag måste säga att det här konceptet som Harley Benton har med pris och kvalitet, det fungerar. Idag ska vi gå igenom 4 budgetgitarrer från Harley Benton, och de här alla kom in igår, så de är helt orörda. Jag har alltså inte rört dem, enda vad jag har gjort är att jag har tagit dem ur lådorna och stämt dem. Och lite förstås provkänna på dem och sådär. Och alla ljudspelare som kommer att spela in med den här Harley Bentons DNA FX som går direkt in i min dator till Logic. Det är en multi-effekt som jag också var skeptisk till, men som jag faktiskt använt på gig senare tid. I och med det var det coronapandemi och så här, så hade det blivit mer att göra mindre gig, och då har jag använt backing tracks. Och den här DNA FX har varit verkligen bra för att man har kunnat skruva till sound själv. Men det om det, vi kör Harley Benton produkter idag, och den första gitarren som jag ska visa idag, så det är den här standard telecasten som ligger på under 1000 kronor. Här är alltså standard telecasten med lite olika sound. Okej, andra gitarr ut är samma standard telecaster, men en satinsvart med
dubbla humbuckers, mera rock and roll, mera ös. Och den här gitarren känns faktiskt jättebra, den är rätt tung men har en bra hals som jag tror är lätt spelad. Och den ser ju faktiskt fin ut också. För att vara kring 1000 kronor så tycker jag att det är en otroligt bra gitarr. Vi ska köra med samma inställningar som den förra och höra lite hur den låter. Sist ut av budgetgitarrer från Harley Benton idag är den här Stratten ST62 Sunburst med 3 stycken Roswell single coil mikrofoner. Den ligger på lite på 1000 kronor, 1300 kronor klassen, så den är lite dyrare, men om man ser alltså vilken kvalitet på halsen, otroligt fin och skön hals. Den väger lite, men det är ju därför man har en axelrem. Nu ska vi höra hur den här låter. Okej, då kör vi dagens fjärde gitarr och nu har vi en Les Paul
Det här är en Harley Benton, en Les Paul i 1400 kronors klassen, två humbucker, en goldtop typ med, ja, finns det inte så mycket mer att säga om en Les Paul än att vi kör igång och ser hur den låter. Sådär, lamporna faller och vi spelar och håller på här så det bara brakar och dundrar. Och det blev lite mörkare här och det var ljusgubben som har försvunnit. Men de här gitarrerna, de är alltså otroligt bra om man tänker på priset. Och en sån här duger bra åt mig som en sån här rockpredikant som åker runt och spelar här och där. Och gör gig och också ger ut skivor. Jag har på något sätt kommit underfund med att det spelar inte egentligen någon roll vad det står här uppe, utan det räcker att gitarren fungerar för mig och att jag är nöjd. Och det som är bra är att om man har 30 dagars retur och tycker något om gitarren, så får du skicka tillbaka den och få en ny eller få pengarna tillbaka. Och som sagt, den här Les Paulen 1400 kronors klassen, ingenting kan gå fel alltså för de pengarna. Den här är en gitarr också som jag när som helst skulle ta med mig ut på turné. Och det är faktiskt ett lyckat koncept med pris och kvalitet. Självklart är det budgetdelar de här gitarrerna har byggts av, men man kan alltid som modda lite själv, men de fungerar absolut bra så här. Justeringar och personligt är ju personliga grejer också, hur högt man vill ha strängarna och vilka strängar man använder och sånt, så man tar i beaktande att om man köper en ny gitarr så är den ny, och de här har jag inte gjort någonting åt ännu, men vi får se vad framtiden ger an, vi får se. Men i nästa avsnitt så ska vi kolla på lite dyrare gitarrer och då går vi upp i mellan 2 och 4 tusen kronors klassen, där vi går till Harley Bentons Pro-serie, och där har vi rätt mycket intressant att visa även i Rockbastons gitarrhörna. Besök gärna Thomas hemsida, de har också svenskspråkig betjäning och de tar väl hand om dig. De har tagit hand om mig nu i 5 år mera, så vi ses snart igen.